Mina damer och herrar, tack så hemskt mycket med Star Wars Orkester. Som ett bevis på att vi har gett hjärnet kan visa att jag har rockat sönder mina brallor. Tack så hemskt mycket, härliga, härliga Arvika. Och torget med sina fina stenar och stora ytor. Ladies and gentlemen, Star Boys has left the building. Thank you and good night. Thank you very much. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Everybody. Thank you very much. Thank you very much. Tack så mycket, stjärngossarna från Karlstad. Nu har vi lite områdning på scen och klockan 22:30, 22:30 är det dags för Game 11. Välkomna till åter.